Vi står här utanför domkyrkan i Uppsala för att gå in och se den här hediska skulpturen som kallas för judesuggan. Det är ju en skulptur nära högaltaret som visar, det ska föreställa judar som suger från spenarna av en gris och en rabbin som håller upp svansen på grisen. Så det är väldigt hediskt. Det här har ju ett uttryck för en antisemitism som har präglat kyrkan under så lång tid, och det är viktigt att vi ber om förlåtelse för det här och att vi kan be att det rycks upp med rötterna ifrån svensk kristenhet. För reformationen tog ju aldrig tag i den här frågan, utan judesuggan som fanns ända sedan medeltiden, den fick ju vara kvar. Och det var ju en av orsakerna till att det bara ett stenkast härifrån sedan kunde bli det rasbiologiska institutet där man la grunden för mycket av den rasism som Hitler fick sin näring ifrån. Så det är en fruktansvärd sak som har fått tillåtas att vara kvar. Och det ska vi gå in och be om förlåtelse för, och att Gud ska ta bort den förbannelsen ifrån vårt land. Jesus. Judeförakt, förakt mot ditt eget folk. Ja, Fader. Vi kan inte kombinera ditt ord med att förakta ditt folk. Vi omvänder ditt ord oss. Säger att frälsningen kommer ifrån judarna. Amen. Och om vi hugger av den roten så Jesus. Hamnar vi galet. Herre, vi ber dig nu att du ska koppla samman den roten med det här svenska folksjälen. Amen. Halleluja. Amen. Vi ska få stå med Israel, ja, Fader. I den sista tiden. Ja, Fader. Gör oss till en fornation, Fader. Fader. Gör oss vi till en ber att vi ska få stå med ditt egendomsfolk. Vi ropar till dig om förlåtelse. Vi ropar till dig om lammets blod som rening över denna plats. Tack för blodet. Så att det rena vattnet kan flöda fram. Låt ditt blod rena hjärtan, tankar, sinnen, fräls oss från ord och rädda oss ifrån det. Herre, ta bort denna förbannelse ifrån vårt land och hjälp oss att kunna välsigna Israel istället för att förbanna Israel. Vi har sagt att det folk som välsignar Israel ska bli välsignat. Ja. Och det folk som förbannar Israel ska bli förbannat. Herre, vi vill ställa oss på den välsignade sidan. Herre, så vi bara omintet gör vi de här följdverkningarna av denna groteska judesugga i den här kyrkan. Och vi ber om reningens bad, Herre, av lammets blod över hela vårt land, Herre, över hela den svenska kyrkan, Herre. Vi ber att du ska ändra ledningen i den här kyrkan, Herre, så att det blir en gudfruktig ledning över den svenska kyrkan som återkopplar med rötterna
gärna där vi hör hemma ifrån Uppsala möte 1593, Herre. Därför så ber vi Gud, låt din vilja ske. Låt din vilja ske, Herre. Låt Sverige få vända om. Ta ifrån oss denna förbannelse. Tack Jesus. Vi är nu representanter för dig i riket Sverige. Som dina representanter i den här bönrörelsen som du har startat, Fader, så kommer vi inför ditt ansikte just nu. Vi träder fram i tronrummet inför ditt ansikte, Fader i himmelen. Du är vår Fader, Abrahams, Isaks, Jakobs Gud och vår Gud. Vi träder fram med handels och förlåtelse. Hör vår röst, Gud. Vi ber om förlåtelse för Sveriges syndaskuld som orsakats mycket av de här sakerna som Svenska kyrkan och judeförföljelsen som har kommit in och den här judesuggan och allting som vi har gjort mot ditt folk. Förlåt oss, rena oss i ditt blod. Jesus, vi tackar dig, Fader, för ditt blodtränande kraft över oss i den här rörelsen. Att vi kan ha en rättfärdighet och träda fram i din rättfärdighet som vi har fått genom Jesus, genom tro på dig, Jesus. Vi bara tackar dig, Jesus. Vi tackar dig, Jesus, att du hör oss. Amen. Så ber vi, Fader, om ett beskydd. Vi ber, Fader, om ett beskydd över Lars och alla de som står med honom, Fader. Vi ber om ett beskydd över varje person som blir delaktig i den här bönerörelsen. Fader, vi ber om nåd att kunna få vara använda för dina syften, Fader. Led oss, helige Ande, dagligen. Hjälp oss, helige Ande, att höra Faderns röst och tala vad du, Fader, ber oss att tala. Frimodigt, klart och starkt. I Jesu namn. Amen. För sångmästaren till liljornas melodi, en lärosalm. Du älskar rättfärdighet och hatar orättfärdighet. Därför har Gud, din Gud, smort dig med glädjens olja. Mer än dina medbröder. Halleluja. Det här ska vi göra utanför här nu. När vi vill ta i strid mot orättfärdigheten så ska vi smörja var och en med glädjens olja ifrån Israel. Därför att vi hatar orättfärdighet och älskar rättfärdighet. Så det ska vi göra utanför. Vi kan inte bedja här inne mer nu för att de kommer att stänga av helt här nu för gudstjänsten sen. Så. Men vi fick se den och nu går vi utanför här och samlas till utanför vid dekanhuset som det heter, va? Så följ Lars och mig så ska vi gå vidare. Ja, vänner. Vi blev bortkörda ut ur helgedomen. Men vi kan fullborda uppdraget här. Så det här stället det heter idag dekanhuset. Men för 100 år sedan, knappt nu alltså, det var 1920 någon gång, 20-talet. Jag vet inte om någon har exakta årtal. Som Sveriges riksdag med enhälligt beslutade att inrätta ett rasbiologiskt institut i den här alltså var en lagstadgad rasism av första rang och de här studierna som bedrevs här inne i då det rasbiologiska institutet la grunden för mycket av nazisternas rasbiologi, så att det här var själva pionjärarbetet till nazisternas rasism las här i Sverige på det rasbiologiska institutet här i Uppsala. Och det här har ju också då med, alltså det finns ju en koppling egentligen till judesuggan här inne i domkyrkan och den fruktansvärda
antisemitism som detta gav upphov till, alltså det som pågick här inne genom nazismen. Så att en skuld finns ju hos Sverige för förintelsen alltså i Europa. Så vi blev ju tvungna att avbryta där inne i domkyrkan. Men vi ska be tillsammans här nu, och vi var en del som bad längst fram i kyrkan, och det var väldigt fint, väldigt bra. Men vi ska ta en liten stund här nu också och be Gud att rensa bort den här förbannelsen i vårt land. Amen. Så att välsignelse kan flyda fram för Sverige, och att Sverige ska vända om och bli en nation som kan stå med Israel i den sista tiden. Halleluja! Det vill vi be om, att Gud ska göra det undret här. Och det, ni som vill stå med sen i den här fortsatta kampen för Sveriges välsignelse. Halleluja! Tack för att vi i andevärlden får uttala en förbannelse över den där judesuggan i domkyrkan, Herre. Och vi ber att den ska försvinna därifrån, Herre. Även om den är gjord av sten, så kan du göra att den inte kan få vara kvar inne i kyrkan. Vi ber att det ska komma en förändring i svenska kyrkan, Herre. Att du ska göra kyrkan till ett ångermanland, Herre. Ett sammanhang där man ångrar sig för vad man har gjort och varit delaktig utav, Herre. Och nu står vi här, Herre, inför ditt ansikte och ber dig om förlåtelse också för detta rasbiologiska institut som vi står inför, Fader, som har delat in människor i olika klasser. Herre, vi ber om förlåtelse för detta, och vi tackar dig för att du vill komma med ditt blods rening över hela vårt land, Herre, att vi ska få göra bättring ifrån djupet utav våra hjärtan. Halleluja, så att vi kan välsigna ditt egendomsfolk Israel, Herre, av hela vårt hjärta. För ditt ord säger att frälsningen kommer från judarna. Och Herre, vi ska stå med det judiska folket för att frälsning ska komma också till Sverige, Herre. Och till upprättelse, Herre. Jag ber att vi ska få koppla med Israel i den sista tiden, Herre. Herre, att du ska koppla in oss på den äkta olivträdets äkta rot, Herre. Den feta, saftrika roten ifrån Abraham, Isak och Jakob, Herre. Och det folk som har kommit ifrån fäderna, Herre. Det som du har utvalt och gjort till ditt eget för evig tid. Herre, vi vill ha den tron i vår nation som vår rättesnöre. Inte den som har tagit avstånd och förbannat ditt folk. Vi ber att det blir en vändning, Herre, över hela kristenheten i Sverige. Sänd en djup ånger och en syndanöd över det som vi har åstadkommit genom detta judeförakt. Herre, vi ber om omvändelse och bättring, Herre. Tack för att vi får stå inför ditt ansikte. Förlåt, Herre. Förlåt hur detta har bedrövat ditt hjärta. För du sa till Abraham, jag ska göra dig till ett stort folk och till en välsignelse. Och i dig ska alla släkter på jorden bli välsignade. Och jag ska välsigna dem som välsignar dig. Och jag ska förbanna dem som förbannar dig. Gud, bryt den förbannelsen över Sverige. Att vi har hädat ditt folk som du har utvalt och gjort till ditt eget för evig tid. Därigenom ber vi om att antikrists inflytande över Sverige ska försvagas och mista sin makt över vårt land. Denna inkörsport för antikrist som det här har lett till, Herre. Antikrist andemakt som är ute efter att förstöra vårt land, Gud. Rena landet, rena Sverige.
Låt ditt blodsrenande kraft gå fram, Herre, genom hela vårt land, Herre. Låt reningens flod ifrån ditt ord, Herre, och ifrån din ande börja att skölja detta land rent ifrån dessa fruktansvärda syndaskulder. Halleluja. Thank you.